Det är Linda har redan börjat barnen vila hemma. Ja, det är Linda som har kört sönder bilen. I heard the military was holding out in Rivers. Unless anyone has a better plan, FBI. I say we head there. Linda kommer på egen boxen. Här börjar vi tidigt, ungen. Ja, precis. Arcane Fendalek, vad fint. Vad fan, flytta på dig! Ska ha jag med dig. Oh, dual pistol. Nu är snövit. Och man gärna går den filmen. I make you dance. Move! Ark, när du stoppar på så måste du säga extremt. Inte med något på sig. Oh hell, the bridge is up. Oh hell. Hell no. Hell no. Och jag vet, jag kan säga hell no. Var är det? Va? Ja, det var någon som spek, men det var den där. En hunter. Skjuten. Skjut Linda. Nej, skjut inte Linda. Hon är ju sån den. Inte jag. Jag fick han. Die! Hjälp nu Francis till problem. Oj. Oh, det är den rätt svår förresten. Oh, det kanske är det inte. Jag hjälper också. Följ vår Dalek nu. Nej, det är ett fel Dalek. Här är bara rätt håll. Ja, men vi ska upp till vår. Vi ska ta uppe. Uppe, uppe. Elevate! Jag ska inte bygga det där. Linda bakom där. Linda, du behöver inte ha så förbannat bråttom. Men då har jag inte bråttom som du nämnde mig. Så bara, kom igen nu. Nu ska jag slå folk i huvudet med en handgranat. Varför inte boom boom boom? Ah, ja, oh, jävlar, han är helvete. Såg inte att det skulle spela. Här är Scooby-Doo-bilen. Nu är vi i säkerhet. Scooby-Doo, Scooby-Doo. Where are you? Got somewhere to do. Jaha. Fan, Scooby-Doo-gänget har dött. Eller ska han lyckas fly? Ja. Come on, let me... Hold... Don't move, I'm healing you. Kom nu, Dalek. Jag ska gå där till min son. Eller? Ska vi? Ja, jag är inte riktigt säker på denna banan. Redan, Linda. Va? Ja, men här är en dörr. Man, I don't like this. Han är lite. Han är lite. Han är... Ja, men det är sista animal. Jag kan läsa area. Jag står dit vi ska. Ja, just det, ska jag göra det här. Inte hur ska du bli? Det här är imposters. Nej, kör inte. Nu har du en tur dit. Ja, du kan ta spion dit. Nej, spion tur. Francis, through here. Fucking fuck. Francis har ett problem bakom oss. Eller inte nu. Ja, nu har jag tror samma det. Oj så. Nej.
Jag har det all for, mjölnar! Var han? Jaha, det är bra. Det är Åh herregud, den boomer också. Åh herregud. Jag kan inte få boomer nu då. Det är så pastan ju. Alltså ni bara sticker på mig, tack. Ja men Linda, du vill ta den av en jockey. Så jag tror att stänga efter. Safe house up ahead. Watch out. Så hela mig själv. Kom Linda. Jag måste hela. Cover me. Rätt dumt ställ sig öppet så Linda. Men här är ingen här inne. Hur vet du det? Famous last words. Att jag såg det. Ja precis. I am in the mina eyes. Ja men det kan du inte lita på. Jag använder min näsa, jag tar mig alltså, du är en sån där. Klipp! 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 Vi kanske ska stänga dörren bak igen. Nej, varför det? Vad menar du där? Det känns ju ett bra antal. Exterminate. Linda, är du en huvud? Va? Är du en huvud? Huvud? Mm. Vad är huvud? En sån som tittar på Dr. Who. Nej, jag är ingen Dr. Who. Nej. Dåligt. Varför kommer jag inte med? Ja, men vad fan? Har du sett det? Jag skickar en sån här grej. Jag måste bara hila mig själv. Ja, ja. Redan? Jo, men jag gick ju ner med det där jävla spottet. Spott? Spock. Spottar de på dig? Witch. We have to lower that platform. Vart är Linda? Ja, precis bakom mig. Ovanligt. Pipe bombs. That'll seal the lock. Upp här nu. Grabbing a pipe bomb. Reloading! Jag ska gå upp där då. Jag har ont upp där. Jag tror jag är 40. Jag är här på mig. Retard alert! Retard alert, everybody!
fella. What the fuck? Här kan du alltid tänka lägga. Ja, vi ska göra har ni tagit den sista? Den lilla tecknet. Ja, ja, ja. Det var den sista. Watch out! Vi ska lägga den i alla fall. Vad gör du, Linda? Jag skjuter. Här finns ett vapen. Nej, men jag ser på hur Francis, han stank inte. Nej, men Francis är... Oj, han gör som han själv vill. Vad fan är det där grabben? Kommer Jocky bakom oss? Ja, men tack! Jaha! Nu är vi för fan tillbaka. Och så väckte någon häxan. Det gjorde det, Tommy. What? Ja, han hade ju en påse att klättra så att... Men varför tog vi oss tillbaka dit? Jag räddade oss direkt. Det ser inte iväg. Ja, men vi... Jag är tillbaka för Linda. Men kom nu! Jag är mitt fel! Mitt fel! Nej, det är Tommy. Alltid. Nej. Boomer! Här finns ett vapen till vänster. Det är en bild. Hej man igen. Du är en zombie där. Hej, han är inte skjuten på mig för. Fart du iväg? Hej Jocky! Vad fan vad kul en Jocky som sitter och rider en dalig. It's a first. Reloading! Jag nackade en hunter här inne. Han? Ja, han. Just a heads up. Yes, thank you. I think he's dead now, though. Jag tror vi ska ner här, va? Ja. Eller nej, det var där vi kom, nej. Precis. Nej, jag vill inte här inne. Nej, där. Där är som ut. Kom ifrån. Ja, vi ska ut, ja. Kom igen nu, Gordon, för jag har varit nej, vad fan? Ja. Hallå! Här finns en skugga om du vill ha. Och jägermaster. De målar på här lite kula. Men! Exakt, Linda. Jag finns en massa skit. Får inte du följa med? Nej, om du springer, vad har du? Aj! Jävla Linda. Igång igen som vanligt. Så det var bara jag som sköt på witchen? Ja, för du väckte henne. Åh, vad mysigt här sitter, va? Jag funderar faktiskt på om man ska hämta lite chips. Chips? Ja, det sitter någon i gran. Men jag ska äta pommes nu, eller? Nej, inte sådana chips. Chips and chips. Crisps är... I Storbritannien, ja. Inte i Amerika. Ja, men aj! I am America right now.
Det stod i vägen. Nu ska vi se MP40 eller sniper. Jag kör sniper. Ja, då kör jag MP40 då. Jag kör shotgun. Go, go, Power Ranger. Var det inte här vi dampade loss på varandra en gång? Sköt som fan så väl. Ja. Och alla bara jättearga. I save your ass. Du har alla ätit för mycket. Tack! Ja. Åh, oh, jag har dumgivit på honom. Vad är det? Han var uppe nyss. Han kan vara här. Jag tyckte jag såg någonting som flyger förbi. Åh, oh, han kastar. Du ligger. Kom. Ja, det är rätt kul. Vad var det? Au! Men that's not cool. Ja, men vad fan ska du stå framför bladet för? En dag som säger, au, that's not cool. Han har ju... Frågan är om man ska byta det här fula automatvapnet mot ett... Totem is in trouble right now. You're getting swamped by evil zombies. Oj, vad fan slår mig? Akta spitter! Aj, fan Linda! Let's go. Go on and heal up, girl. Reloading. Cover me. Han har inget huvud kvar. Happalappalappalapp. Reloading. Up the stairs. Habla habla. Habla habla habla. Habla habla la. Hubbla hubbla. Vänta jag. Åh, vi skulle behövt en carrier of ledgers. Åh, den här... Alltså, den här var den lite rätt snygg. Nu är det så. Ja, det var verkligen bara tvungen att skjuta på den här stora. Bitt den, boomen! Boomen är där inne någonstans. Jag har en K98 just nu. Witch. Witch. The bitches. Weapons here. Det är när man ska gå i det gröna för då kommer HP. Jag vill här. Give me a break. Reach the upper lens. Jag hör en jockey. Reloading. Jag ser en jockey. Det är inte utningen, det är inte vad. Och då händer det där. Jag sa åt dig. Ja, det hade jag. Hunter. Hål inne som vanligt. Ja, vad ska jag för mig så? Stay information! Du är svagast! Nej, jag är badassast! Nej, du hoppar på svagaste länken. Jag är badassast. Kom igen, dina formationer. Så brukar jag också i alla fall. Håll upp plog. Någon kollar brevlådan. Vad är den då? Klar! Här brukar de svarma va? Ja, kan hända. Fuck you guys. Här inne en pipebomb. Det är en M16. Pipebomb. Linda, tog pipebomben. Jag har pipebomb. Åh, oh, hej Mish. En tank. Vem väckte då? Jocky. Reloading!
Weak! Vad säger du pipen på mig för? Right in the face. Whoops! Jaha, är ni fast där i huset? Nej, jag väntar ju på honom ju. Så kom den helt rös. Ja, men jag ser ju han mös ju. Mys. Nu är det slut på veckan. Nej, det är bäst. Man blir... Det är jävligt bra. Ibland ser Linda ut som en, vet du, zombie, för hon har en beige tröja. Det tycker jag du är lite... Oh, nej, den har vi ska svara. Zombie... Ja, anti-zombie här, va? Zombianer. Men, då spränger vi upp skiten. Vänta lite, vänta lite. Är det inte han man kan gå upp? Mine! Vem kastar den? Jag vill in. Bunch of guns over here. I'm gonna tell retard alert. Retard alert. Alert. Jag stänger den dörren. Prepare for the retard. Fire in the hole. Bakom igen. Bakom igen. Bakom igen. Bakom igen. Bakom igen. Bakom igen. Oops. Men ni tar där, tar vi här. Nej, jag tänker att han har det. One point. Reloading! Mine! Top 10! Ja, det är bakom er. I'm reloading. Mine. Reloading. Reloading. Ammo here. Mine. Mine. That didn't sound good. Men. Oh, vad mys. Jag behöver inte springa till dem, de kommer till mig. Kom in en med. Charge. Nej, kom in. Det är jag. Nice! Glöm att komma in.